hör sig till har också sina baksidor. Det här är min reflektion. Mina steg bär mig fram genom cementklädda golv, fuktig betong, en sönderslagen vaktbur på en övergiven perrong. Inga steg, ingen gång, varken sus eller sång. En gammal själ har byggt ett tillfälligt hus av en kartong med några tidningar som skydd för att hålla upp temperaturen. Neonljuset värmer tunnelbanestrukturen, känner trycket från tåget, det blåser mot pannan. Regnklädda vagnar glider in och sen stannar. Högt i lokalen hörs den sista signalen. När allt har försvunnit går jag ut på trottoaren längs tomplock, trasiga väggar och murbruk. 70-talsinstitutioner, stora sjukhus, korthus av stenen som är byggda på sand. Packa ihop oss i en hög så vi kan bo på varann. Samma gråton, jag vandrar i en gråzon. Timmar drar mig fram, det pumpar stad i mina ådror. Luften är tung, bitter smak i min mun. Och i den fulaste miljön finns en vacker slum. När solen slår som högst kan jag skylta det vackra. Men precis när de blottar sig försvinner de sakta. Stanna till och se blåljusen ensam, siren som står och tjuter. Parkbänk, tomglas, några trötta servuter. Inget nytt under solen, alla jagar sitt bröd. Stan som leder så fritt känns obehaglig och död. Gata upp och ner, det är samma sak jag ser. Från trängsel, trafik, bort till tomma kvarter. Gatlykt och blänker, känner fukten från smog. Tomma ansikten som möts, halva landet utan jobb. Det är ett system fyllt med regler, byggt på disciplin. Där bara få ser en seger, det som sliter som svin. Det är som Keops-pyramid för de som tolkar det rätt. Inget för 40-talister som holkar det fett. Där finns prestige, attityder, sjuk mentalitet. Ingen flis och det svider utan likviditet. Här finns kärlek och smek, barnas sinne och lek. Men också sanningens ord, här finns lögner och svek. Så hårt men så mjukt, så fult men så vackert. Det är så svårt att stå ut, plus jag pallar inte snacket. Och när solen står som högst ska jag inte se det jag brukar. Och jag njuter varje stund och sekund som jag slukar. Yeah.